Idrott är ett tacksamt ämne att illustrera med teckningar. Och det började redan i slutet på 1800-talet. Till exempel till den här fantastiska illustrerade idrottsbok som kommer ut i slutet av 1880-talet. Där medverkade bland annat konstnären Bruno Liljefors. Och det är en väldig spänst i hans teckningar när man bläddrar i den här boken. I början av 1900-talet så började tidningar skriva allt mer om idrott och Dagens Nyheter blev sedan den dagstidning som började med en stående sida om idrott 1920. Man insåg ganska snabbt att det var roligt att komplettera texter och de fotografier man använde med teckningar. Och en som gick i bräschen för att göra de här teckningarna på dessa sidor i Dagens Nyheter, han hette Ritola. Och då skrev han som små krönikor kan man säga som han illustrerade och det blev små humoristiska berättelser. Men som också belyste en aktuell händelse. Han fick många efterföljare, i Ritola, En av dem var Börje och Här ser vi några av hans boxningsteckningar eller krönikor. Han verkade bland annat för Idrottsbladet. En annan person heter Anders Andersjö och mera känd som Tecknar-Anders. Tecknar-Anders han kommenterade inte bara idrott utan också politik men det kanske ändå är mest inom idrottens värld som han är känd. Han var Svenska Dagbladet troget från slutet av 1950-talet till början av 2000-talet och han gjorde mängder av eh, tuschkrönikor. Som det här exemplet som handlar om olympiska spelen i Mexico City 1968. Tecknar-Anders har fått en mängd utmärkelser. Bland annat utsågs han till Årets sportjournalist 1988. Och ett par år senare, 1994, så fick han Stora journalistpriset med följande motivering. För tecknar-Anders, kommentator i bild och ord, humorist och illustratör med konstnärlig pregnans i karikatyren, och spännvidd i ämnesvalet.